it's working. Okay. Good thing to have entrepreneurs around, isn't it? My name is Sven-Erik Lindestam, and I'm the mayor of the municipality. And I'm really glad today to have the ability to see so many visiting us and the Center of Flexible Learning here in Söderhamn. The day before yesterday, I had a great opportunity to visit the governor when we together in this county celebrated the successes of the athletes in the county who has performed so extremely well and being so good entrepreneurs in our county during the last year. Changed not only Söderhamn, not only the county, and not only our country, but also Europe, because Europe will need in the future more entrepreneurial individuals that interact with each other. Thank you very much, and most welcome to Söderhamn and to very prosperous days together. Thank you. And, as you heard, my name is Barbro Holmberg, and I'm the governor in this county of Gävleborg. And to our international guests, I would like to very welcome you to the county of Gävleborg. And this is, just for your information, the most beautiful county in Sweden. At least in my opinion, and I think in many, many, many opinions. So I really hope that you will have the possibility to spend at least some time just to walk around and get to know the Söderhamn and also our county. Thank you very much. My name is Mats Thornqvist, and I'm, as said, a regional director and the CEO of Region Gävleborg. And as the previous speakers, I would first like to wish you a very warm welcome here in Gävleborg. We are happy and we are proud to see that so many share our interest of learning and entrepreneurship. I think these 2 days is about the future. And the future is the most important task for my organization, Region Gävleborg. The organization is formed by the 10 municipalities in Gävleborg. One of them is Söderhamn, of course, and the county council. Okay, thank you very much, Bengt. I'm really delighted, actually, to be here in Söderhamn again. It feels very much like home now in some ways, because I first met the project team here in 2009, and it's really wonderful to reach this point in the project. We all shared a great passion, and that was for enterprise and creativity in education, and it was wonderful back in 2009 to bring together this project, which we called Embedding a Culture of Enterprise and Creativity in the Curriculum. There's a great interest in entrepreneurship across Europe, governments, academia, and also lots of businesses, private sector employers. Hey, all of you. My name is Anders Thornqvist, and I'm the CEO and quarter owner of Magoo 3D Studios. I'm actually a daydreamer also. I probably got that in school, and I'm not probably the best student there is. I have a degree in industrial economics and psychology, which is pretty rare, I think. And it's kind of a coincidence that I run an animation shop. But the thing is that I love to meet people, and I feel good inside when I can do something that matters. When I can come out of a meeting and feel that I gave something. Och entreprenörskap för oss, det är otroligt viktigt, och därför så är vi gärna med och stöttar den här typen av arbete. Vi tror ju att entreprenörskap, det är liksom ett steg på vägen, ett stort steg på vägen för att ge våra unga ökade möjligheter i vår region. Vi sitter ju på såna himla resurser i vår region. Alltså vi har 50 000 ungdomar i vår region, och 60% av dem, mer än 60%, jag tror det är 63%, kan tänka sig att starta företag någon gång i framtiden. Ja, jag jobbar ju alltså på Lillbergets förskola. Och det har jag gjort i 25 år nu. Åren går. Och det har hänt mycket under de här 25 åren, måste jag säga.
Kilsmyrans förskola. Och där har vi ett samarbete emellan. Vi har möten och allting tillsammans. Jag har haft förmånen att få jobba tillsammans i 12 år. Det är ganska unikt. Entreprenörskapets didaktik körde vi igång med 2007. Och jag kan ju säga att därifrån 2007 har det hänt otroligt mycket i mitt arbetsliv i alla fall, och jag har utvecklats som mest. Är det liksom, jag ser att det är som sugrör som skelett. Är med den här Söderhamnskrisen som var i slutet på 90-talet. För då önskar sig Söderhamns kommun forskning. Välkommen. Ja, tack. Jag vet inte om jag kommer rätt, jag hoppas det. Är det Omega-salen? Ja, det är det. Så sätter det rätt, ja. Antagligen. För då var det... Och normalt, det här är mitt jobb då, precis som många här inne. Att stå framför människor och berätta och tala och dela med sig. Det här gör jag varje dag i princip, 180 gånger per år. Eller något liknande. Och normalt så bygger man ju upp det som att man gör lite kort presentation av vem man är, man definierar ämnet, man kör lite problemformulering, man bygger upp någonting om potentialen i ämnet och så avslutar man. Och det gör det i några av de sakerna som vi ägnar oss åt i Söderhamn och som jag är så sjukt stolt över att vi håller på med. Och det handlar om hur vi jobbar med entreprenöriellt lärande i skolan. För det händer saker. Och jag tror att barn får en helt annan upplevelse och en helt annan framtidstro och ser sina möjligheter på ett helt annat sätt om vi möts av attityder som är öppna, tillåtande och som gör oss till starka, modiga individer. Det tror jag är utomordentligt viktigt. Hur många är det av er som jobbar med de yngre barnen upp till 7-årsålder? Jo, det var jättebra. Hur många är det som jobbar med mellanålderna? 7 år upp till 12, 13, 14. Åh, vilken mängd. Hur många är det som jobbar med de senaste åldrarna? Demokratiarbetet med ungdomar och utvecklingen av det i Söderhamn, det hänger ju intimt samman med det som kallas Ungdomslyftet. Ett projekt som startar 2007 i juni. Och som fortfarande pågår i projektform. Man har just nu på utreder hur det ska organiseras framåt. Så att det blir lite om ungdomslyftet också, även om jag inte går in så djupt i detaljerna. Man arrangerar möten med elever, med skolpersonal, med föräldrar. För att gemensamt komma överens om, ja, hur får vi ett bra klimat i klassen? Hur gör vi det sen eller som ni vill? Be smart. Du kanske har hört mig förut. Jag har oftast varit ute på föräldramöten och tjatat om Be Smart och dess innebörd och sådär. Jag tycker det är en väldigt viktig fråga och passar jättebra utifrån att det är ungdomsinflytande. Jag försöker jobba mycket med ungdomsinflytande just med Be Smart-kontraktet och sådär. Vi sitter och läser läxor med på dagarna eller på eftermiddagarna och så sitter man så här och tänker att man ska vara en jätteduktig pedagog. Och så tänker man, ja, men vänder på det, hur ser det då? Kan man se det här ut ett annat perspektiv? Ni vet, sådär. Den definition som man frågar efter ibland, eftersom man förknippar den väldigt mycket med företagande. Nu har ju det här begreppet, det vidgas från att vara grävmaskinist och företagare till socialt entreprenörskap, kulturellt entreprenörskap och så vidare. Och det är ju där någonstans som skolan jobbar. Vi jobbar med socialt och kulturellt entreprenörskap. Employment, negative spirits. The effect has been that people in this city aren't proud of where they come from, and a lot of young people choose to move away from it. So we got sick and tired of this negative trend, and wanted to show all the positive and amazing sides of Söderhamn, which is why we created this Facebook group. Du är inne på vad region, känner ni till Region Gällborg? Allihopa vet ni vad det heter. Ett samverkansorgan som ägs av länets 10 kommuner och landsting. Vet inte mycket mer man behöver säga om det. Vi har ett regionalt utvecklingsansvar och tillväxt här i länet. Där jag och Therese jobbar med barn och unga. Vi driver en del projekt eller finansierar projekt som den här konferensen till exempel.
är vi med och finansierar och en hel del andra. Vi tänkte visa en kort bild sen på några som rör det här området lite mer. Jag jobbar på Norrtullskolan i ett arbetslag och vi har 52 stycken elever som är med på den här magnifika tillställningen här med europeiska konferensen här i Söderhamn. En otrolig upplevelse. Jag tog med mitt arbete om Skellefteå-tekniken här och eleverna var med och visat självmant och ville vara med här, 52 stycken. Och det tycker jag är helt fantastiskt. Ja, det har varit spännande, betydligt mer än jag hade förväntningar att vi hade att erbjuda i Söderhamn, måste jag säga. För jag har inte ens hunnit gått runt och titta på allt, för det var för mycket. Det var så mycket. Men inte för mycket? Nej, inte för mycket. Det kan det väl knappast vara. Men det var mer än man hann ta till sig på en gång. Sådär. Så jag ska ägna tiden åt att titta mig runt ganska mycket mer. Det behövs. Hello everyone, my name is Knut. I come from Norway, a university college in Norway, and I'm here today to talk to you about assessment for learning. We have developed a system called the Peer Learning Assessment System for mobile devices. And from now on, we'll refer to it by its nickname, Pelle. As in the footballer Pelle, yes. Pelle, Pelle. Junior Shime Young Enterprise, som är en paraplyorganisation i Europa av, består av 43 länder, brukar jag säga. Och riktigt sant är det kanske inte, men det är 43 länder som är UF-företagande, det vill säga vårt gymnasiekoncept, och det är de vi håller koll på, om man säger så. Sen är det fler länder som har andra koncept, för i JAIS finns det 29. Och hur man ska beskriva de här lärresurserna som ligger ut på nätet nu med standardiseringsspråk. Och vi trodde att det här skulle vara lätt när vi fick den här idén för ungefär drygt ett år sedan. Och började rota i det här med människor som var intresserade för att man skulle kunna göra någonting av det här arbetet. Men det visade sig att det var väldigt många saker man måste tänka på för att genomföra det här. Men man kanske ska bli mer orolig när tidningarna stänger ner sina kommentarsfält. Och det gör man på grund av alla kommentarer som kommer in, liksom hot, förtal, mobbning och vad som helst. Och det gör man just för att man vet att man är anonym. Då kan man säga vad som helst. Det är ett problem att vara anonym. Så att anonymiteten leder till liksom stora problem med allt från kriminella till pedofiler till terrorister eller vad som helst. Men jag menar att det är liksom även det finns andra problem också. Att det pågår redan ett krig, fast vi lever in i det. Vi är liksom vant oss. Vi är inte medvetna om att vad som pågår, för det är myndighet. Det är inte bara teknik, utan det är någonting som jag brinner för förutom tekniken, så är det arbetssättet. Arbetssättet är att man får jobba helt själv och utifrån, eller hur, alla ni som sitter, ni ska få gå och titta vad de gör för någonting. Så är det en låda, och i den lådan så ska man försöka klara utmaningen. Får man ha hjälp utav mig? Nej. Och då kan man ju tänka så här, ja men hur är det när man ska jobba ihop? Hur brukar jag sätta ihop? Brukar jag sätta ihop med sin bästa kompis? Att vi tycker om varandra. Och lika föräldrakontakten, väldigt, väldigt viktig. Oavsett kön, yrken, ålder så möter vi alla på samma sätt. Och det ska kännas när man kommer in på våran avdelning att här är man välkommen. Förhållningssätt vuxna barn, ja det är ju faktiskt för barna vi är där. Och de ska känna att vi tror på dem. Och att, ja, att vi tror på dem och att vi tycker om dem. Och det är ju liksom där grunden i det hela är förhållningssättet. De, våra skolledning litar på oss. Sen, på vår skola var det så att det var två arbetslag som gick utbildningar i det här innan lektorerna gjorde det. Och då hamnade de lite på efterkälken och var inte riktigt med och det blev några krascher. Men nu så har de också gått utbildning i entreprenöriellt lärande och tänkande och ledarskap framförallt. Så att nu är de lättare med. Ja. Jättegivande, jätteintressant. Jag var in på här igen här i hörsalen och lyssnade på honom. Intressant att se ur ett internationellt perspektiv också. Lite utmanande, intressanta upplevelser. Allt i ett fick ut utifrån det. Och sen alla elevers arbeten som vi har kunnat gå runt och titta på. Ja,
Jag har ju förmånen av att vara på konferenser varje dag. Och de senaste 5 åren har jag varit på över 1000 stycken. Och jag måste nog ärligt säga att det här är den bästa konferensen jag har varit på. Någonsin faktiskt.